Hej, jag heter Arthur. Och jag heter Alumin. Och idag är vi båda för första gången här i Hypotesdagen. Och idag är temat Halloween-sminkning. För det är ju Halloween-vecka. Ni har kanske gått eller ska gå på något Halloween-party till skolan eller till någon av era kompisar. Då vill man kanske måla sig eller klä ut sig till något kusligt. Men det är ju det att vad ska man kunna måla sig till eller klä ut sig till? Nå, inte i alla fall till clowner. Nej, ja, för alla är nu rädda för clowner. Man kan ju göra sår till sig. Hur gör man ett sår egentligen? Det var den här Hypotesdagsfrågan att hur gör man ett sår? Ja. Nu ska vi läsa några svar här. Rebecca och Katarina säger att först ska man sätta latex och sen fejkblod. Emma Erika 04 skriver att jag brukar använda fejkblod eller röd färg. Och här har just Milkvist skrivit att kanske 10 minuter tror han att det tar. Och nu ska vi alltså prova två olika sätt hur man skulle kunna göra sår till sig. Om man fast har lite mer tid och vill göra så här lite bättre så man kunde kanske använda liksom fejkblod och vax. Man använder de här proffssminken, vattenfärger, fejkblod och så här vax och hudlim och tjockfärgen. Och som andra har vi alltså tatueringar och Arthur kommer att göra tatueringarna. Och det här kan man göra till exempel om man inte har mycket tid eller om man är jätteotålig. Men hej, nu är vi så här att jag börjar med att sminka dig. Ja. Jag kanske kommer att typ sminka dig här, det känns ett ganska stort sår. Okay. För att det är roligt att sminka stort. Jag tror jag börjar med att sätta det här limet på ditt hud. Det är roligt. Du ser helt orange ut. Sen så tar jag det här vaxet. Och vi kommer ta en ganska stor del ut i det, för det kommer ändå vara hela det där såret. Det är jättehårt. Sen ska man liksom värma det här i händerna. Det måste vara så här varmt och så att det hinner bli mjukare så här så man kan sätta det ordentligt. Sen ska man också göra den här till så här typ lång. Men vad tycker du om de där clownerna? Är du inte rädd för dem? Nå, inte är ni sådär jätterädd. För de egentligen gör väl inte något illa, men det är jätteelakt liksom att människor bara går runt omkring och tänker att de bara kan vara sådär. För de kan skrämma människor helt jätteilla. Men jag tycker inte att de är sådär jättepaha, men då är det säkert skrämmande om man går någonstans på kvällen när det är mörkt och sen kommer en clown. Nej, sen kommer en clown. Nu har jag alltså liksom gjort en sån här. Jag har gjort den jättelång. För att det ska liksom bli där såret. Trycker man det hit på det här limmet. Sen tar jag typ en sån här sak. Breda ut det. Det måste ju se ut som det skulle liksom vara mot din hud. Arthur får inte titta alltså före, eller jag vill inte att han tittar, för han har gjort mig tatueringen. Så sen i slutet tittar vi av speglarna som vi har här på bordet. Jo. Hur det ser ut och sen jämför vi ungefär hur det här har blivit. Jag gissar på att liksom det blir snyggare och bättre typ med sån, helt sån här vax och smink. Men kanske det ändå blir helt snyggt på tatueringar. Och nu fick jag vaxet i mitt ansikte. Yeah. Så nu liksom måste bli öppet, men det är jättesvårt utan det här vaxet går helt... Ja, ah, det känns... Tar det ont? Ja. Sorry. Nej, inte mer. Tänk om jag ska öppna din riktiga hud så här. Så jag börjar med att typ sätta dit in av det här tjockfärgerna. Och den sätter jag alltså dit in i det där såret. Det behöver inte vara alls mycket för man drar sen det jämnt. Nu sätter jag bara här. Ja, det där känns konstigt. Nu ser det här ganska ruttet ut, det här såret. Det här målfärger, vattenfärger. Så jag tänkte att jag tar så här, sätta lite vatten och sen gör jag lite av de här färgerna mörkare. Så det ser ut som liksom det ska typ svulja upp eller att det ska bli så här mörkt där runt det där såret. Sen tar man nu, vi tar nu början. Är du säker? Jag är inte säker. Och det här börjar kännas jättekastigt. Det gick lite över där. Du ser inte. Man kan också ta utan vatten helt, det som puder. Man tar bara trycka här så att det där vaxet inte syns. Och sen var det inte av mitt skinn. Jo, det ser helt ut som ett riktigt typ. Nu ser det mera fräsch ut. Och nu har vi låtit det här torka en stund. Och jag tänkte nu sätta lite av den här ljusare tjockfärgen och av sån här rinnande blod. Är det här riktigt? Nej, eller vem vet. Så nu tänkte jag att vi häller lite av det här dit. Vad är det där för ljud? Det här ljudet. Ups! Jag samlar det här människor. Det ska just se bra att det rinner lite, men det får inte rinna mycket papper. Helt okej. Okay. Så det här är sån här spray som man sprayar där på så att det ska hållas bättre. Och det ska man göra först helt i slutet. Ah! Svider i ditt sår. Nah. Och nu måste jag låta Arthurs sår ännu torka, för att han kan inte ännu börja göra saker. Men då ska jag göra de här tatueringarna då. På dig. Trevligt. Trevligt. Fast här först. Här på dina kinden. Så, vänta, vilken ska jag ta? Jag tar två, men jag börjar med en. Så jag har alltså valt den här. Och den här ska jag sitta nu
på Lomis ansikte. Trevligt. Jag sitter håret fast för dig för att jag vill inte ha det på mitt hår. Åh, det är jättevått! Det är jättevått! Okej. Nej, man känner att jag har något där. Vad gör den här till om den här inte fastnar? Gör den fastnar. Tand. Yes, den blev färdig. Nu ser den ganska riktig ut. Jag ser inte den. Jo, det vet vi. Vi tar i... den här är bra. Så den tatuering sätter han på mig? Ja. Så ser ni den här två. Då är det väl ganska rätt. För om man inte tar bort plaster så fastnar den här ju inte. Nu så sätter jag den här. Nej! Okej, du får inte ha alls våt den där trasan. Jättevåt. Nu får inte vara jättevåt för jag blir helt våt. Gett mig två papper. Oj, den här var bra. Nu har det gått 10 sekunder. Vem gissar du att se mer skrämmande ut? Du eller jag? Sen slutar. Jag gissar att jag. Just det, för jag gjorde så bra till Arthur. Så. Nu borde det ha gått 30 sekunder. Det fastnar sådär halvt, jag måste göra ännu lite. Ja, alltså, på ett sätt är det bra att du har det där sminket för att det där sminket fastnar ju. Ja, det ser helt bra ut. Nu är det färdigt. Bra. Nu ska vi titta i speglarna. Och på nu. Okej. Okay. 1, 2, 3, nu. Åh! Oh my god, jag ser inte så bra! Så det ser ganska riktigt ut ändå. Men det här, får jag fråga vad det här är? Är det så det snyggt? Jo, det ser så skrimmande ut. Men det här är det kanske liksom bättre att det här tar jättekort stund om man inte har så mycket tid. Och det här far jättelätt bort. Medan det där liksom inte far så jättelätt bort. Ja, just det här är liksom om du har mycket tid så ska du helt säkert göra det här. För det här ser mycket mer skrämmande ut som ni ser. Om ni har mycket tid och ni har smink hemma så gör det här seriöst. Ja. Det blir mycket bättre. Ja, det är sant. Tack, det var allt för oss idag. Och om du ska på en Halloweenfest så ha en jättetrevlig Halloween. Ja. Hejdå!